Hejsan, hejsan. Hej, hej. Ja, du sitter och bläddrar. Jajamän, sitter och kollar kalender för nästa år. Ja. Jättefin. Ja, den kan alla köpa. 99 kronor. Men var sitter vi då? Jo, men idag sitter vi ju i Bygdens kyrka. Ja, det stämmer. Det är ju här det mesta händer under december. Mm. Det är julkonserter, det är Lucia och de håller på att öva för fullt i bakgrunden. Jajamän. Så det passar verkligen bra att sitta här. Mm. Det är skönt. Ja. Men du har varit ute och gjort vissa saker under november. Ja, jag har varit ute och träffat Bygdens företagare. Ja. Mm. Då åker vi lite och kollar direkt, jag är nyfiken. Vi kör på det. Ja. Ja, företag heter Scorpion Leather som ni vet. Och jag startade år 2000 från Örebro. Och drivit därifrån 7-8 år i Örebro. Sen köpte jag hus här och flyttade mitt verksamhet här. Och jag trivs verkligen. Även om jag jobbar ute, jag längtar att komma hem. Jag har fabrik i Indien med 256 anställda. Där tillverkar vi alla läderprodukter och exporterar till nästan hela världen. Jag får order från kunden grossist. Det är mina kunder grossist. Jag är importör och fabrikör. De mailar mig. Jag mailar till min fabrik i Indien. Tillverkning sker där i Indien. Enda jag gör, ibland levererar jag. Eller jag ringer till alla andra, de levererar till kunden. Så jag har lite mer planer nu, så nästa år kommer jag öppna en restaurang i Örebro. En indisk restaurang. Så det, jag är så där, jag kan inte sitta still. Jag mår dåligt annars. Jag måste ha någonting att göra. Det är lugnt och fint här. Jag trivs faktiskt här eftersom jag kom från ett land som är överbefolkat. I den ålder jag vill ha lugnt och ro och sådär. Så här passar ju perfekt mig. Ervala bygden och de hjälper ju. Företagsförening och allt. Så fort man behöver någon hjälp kommer någon granne och hjälpa till. Det är mer än guld värd för mig. Jag jobbar som rörinstallatör, mest i Ervalla. Och både större och mindre anläggningar och reparerar. Byter pumpar och byter kranar och lagar ledningar. Rätt så mycket badrum förekommer. Och panninstallationer och diverse. Jag håller på heltid i 14 år nu. Och det har gått ganska fort med de här åren. Jag har faktiskt hållit på med det sen när jag var ganska ung och sålde material på lite olika byggmaterialhandlare. Så man kände ju av branschen. Och så har min far hållit på med det också. Så man var lite skadad av födseln. Ja, och sen så fanns det en marknad att ta vid. Jag kommer ihåg att jag pratade nog med Barbro Karlsson att det vore nog bra att ha en företagarförening i Ervalla. Klara? Mm. Färdiga? Och det var ju för i alla fall minst 10 år sedan. Så det känns som en liten dröm har gått i uppfyllelse. Och att olika näringsrikare kan träffas vid olika tillfällen. Att man inte blir anonym för varandra. Företagarförening får vara en slags samlingspunkt. Vad tror du gör om 5 år? Ja, det har jag funderat på också. Men det är klart, planerna finns väl att hålla på ett antal år till. Men jag vågar inte säga att man ska hålla på sig så många år till. Det kan man lura sig själv på. Men får man vara frisk bara på benen så får man hålla i ett tag till. Utan att avslöja ens ålder. Så det rullar på så att säga. Ja, jag heter Barbro Karlsson och jag har ett företag som importerar champagne.
Jag har också ett, som jag nyligen har avvecklat, ett mässföretag. Men mer och mer har jag gått in för att arbeta med champagnen. Och den importerar jag då ifrån en liten ort som heter Damery som ligger utanför Reims. Reims är ju den stora staden i Champagne-distriktet. Och det är en litet familjeföretag som jag importerar ifrån. Det är femte generationen nu som håller i hela produktionen där. Och det här har gått så bra så att jag har nödgats bygga en ytterligare ett förråd. Att jag kom in på det här med champagneimporten, det beror på att när jag startade vinmässorna på Örebro slott 96 så har jag mer eller mindre funderat på att bli importör själv. För 3 år sedan så var jag på en stor champagnemässa i Stockholm och träffade den här familjen. Och han sökte en importör och där stod jag som sökte en producent. Men jag ville vila på honom lite grann för jag tänkte så här att jag ska inte börja på att sälja den här champagnen för en Örebro fyller 750 år. Förra året så tog jag kontakt med en konstnär och frågade om han kunde hjälpa mig med en label, en etikett till Örebro 750 års champagnen. Och nu har jag precis fått 5000 flaskor utav Örebro 751 2016. De flesta Ervalla bor vet ju att vi firar 600 år i Ervalla i år. Det fanns ett stort intresse för Ervalla champagnen så jag tog hem 160 flaskor och de gick åt på en månad. Knappt en månad. Ja, för 4 år sedan så var jag på ett upptaktsmöte beträffande Ervalla företagarförening. Den skulle starta upp då. Jag tycker så här att jag vädjar nästan till andra företagare att man ska bli med. För att vi gör så mycket bra för bygden. Framförallt ett sånt här år som vi firar 600 år så har vi ju ordnat med en stor fest här i maj. Och vi har hjälpt till ungdomsföreningar och till våra frikyrkliga föreningar. Och även andra föreningar som jobbar med ungdomsverksamhet. Och vi har lagt pengar till badet. Bygde-tv har vi lagt pengar till, precis. Så att alla ska känna som bor i Ervalla med omnejd att vi tänker på dem. Och vi försöker göra någonting för både unga och gamla som gynnar alla. Jag kommer fortsätta jobba ett par år till för jag tycker att det här är så roligt. Och jag kommer att fortsätta med mina vinsällskap, framförallt champagneklubben där jag lägger ner mycket arbete. Så länge man lever av hälsan på sin sida så ska man väl inte jacka ur det första taget tycker jag. Jag tycker också att det är väldigt roligt att arbeta. Ja, det var ett riktigt bra reportage. Ja, men tack så mycket jobbat. Ja, men de var jätteduktiga allihopa. Ja. Vilka var det vi såg? Det var Fais, Barbro och Rune. Ja. Och det är några av alla duktiga företagare vi har på bygden. Ja, de är sjukgrymma och jag tycker fler borde stötta företagarna här på hemmaplan. Ja, jag gör vad jag kan. Klipper mig i bygden och bilen går sönder så lämnar den till verkstaden i bygden. Så att, ja, fler borde absolut göra det. Mm. Och snygg i håret och bilen rullar bra. På tal om att stötta bygden, jag hörde att du hade lite jullotter. Ja, ja. ESKs ungdomar och Lennart och jag och vi ser det ju både nyårslotter och jullotter. Så att, jag vet att du är en storköpare till jul och nyår. Så att, vill fler ha, tjoar ni också till där. Så att, om man vill köpa filmen, hur gör man då? Ja, men då kan man antingen mejla till de här adresserna här nere. Eller så kan man slå en signal kanske. Ja. Om man vill. Ja, det är bara haffa oss på byn så fixar vi till det. Och vi kör ju presentkort nu fram till jul och mellan dagarna och nyår om man vill slå in någonting där och ge bort. Och sen kommer filmen i skarven januari-februari. Mm. Sista avsnittet blir förresten på nyårsafton, hörde jag. Det blir det, ja. Riktig buller och bång, ja. Man säger. 11:30, före Skansens klockringning, så slår vi med kodbjällorna här hemma. Jaha, var det allt för idag eller? Det var allt för idag, nu kör de igång här bakom. Jajamän. Så vi ses. Fullt ös. Jajamän. Tack för idag. Hej.